Ett. Två. Kör. Första V4-loppet har startat och det är nummer ett, Karlingsnisse på innerspåret. Här har vi tre, Olsbo Kajsa, ute i banan som andra häst just nu. Sen följer två, Greft Kasper, fram där som nästa häst, nummer fem, Ulls och Småa. Med det första svängen och nummer ett, Karlingsnisse, leder. Det är på utsidan, tre, Olsbo Kajsa. Så det är tre, Olsbo Kajsa, som försöker. Så galopperar den hästen, galopp för nummer tre. Ställer sig i trav ganska snabbt men tappade naturligtvis position. Fram som andra häst istället då, nummer fem, Ulls och Småa. Kommer fram på utsidan och med ett Karlingsnisse och pressar sig mot ledningen. Så är det ytterligare galopp för nummer tre, Olsbo Kajsa. 37,2. Det är tempot 500 meter och det är nummer fem, Ulls och Småa, som har täten. Och 1400 meter till mål har vi kvar. Det är som andra nummer ett, Karlingsnisse. Tredje hästen är fyra, Mana Estelle. Sen är det några längder ner till på innen, häst nummer två, Greft Kasper. Utvändigt en sju, Gardist. Täten fem, Ulls och Småa, som är på väg fram nu då till 1000 meter, som man tror var på 33,1. Tempot är 1:33 och igen för ledaren som är fem, Ulls och Småa, som går in på slutrundan i en 30 meters ledning till ett Karlingsnisse som skuggas av fyra, Mana Estelle. Sen är det någon längd ner till nummer nio, HEC Sindelina, och sen följer sju, Gardist. Sen är det åtta, Tiram. Invändigt där två, Greft Kasper, tre, Olsbo Kajsa. Sista varvet ute på långsidan, fortfarande fem, Ulls och Småa, ganska betryggande ledning när vi kommer på långsidan. Det är nummer ett, Karlingsnisse, som tar upp jakten, kommer lite närmare Ulls och Småa, men fortfarande är det längden som skiljer dem båda. Diskvalificerad nummer tre, Olsbo Kajsa, med Susanne Osterling. Så galopperade nummer fyra, Mana Estelle, och det är galopp också för ytterligare en häst. Men de som travar, de är med 400 meter kvar till mål, och det är nummer fem, Ulls och Småa, som leder. Det krymper hela tiden till nummer ett, Karlingsnisse. Rickard Skoglund eller Ove Lindqvist står och väger. Ja, väger och väger gör det inte. Rickard har ju övertaget när de kommer in på upploppet. Det är fem, Ulls och Småa, som fortfarande leder ut i spåren. Han går ut något spår längre ifrån då Karlingsnisse för att eventuellt kunna bita in försprånget som Ulls och Småa har haft hela tiden. Och det är väl frågan om inte det har gått, va? Han klipper mörnen, Karlingsnisse, och nummer ett, Karlingsnisse, Ove Lindqvist är först i mål.